Incidentberedskap är ju det viktigaste vi gör. Per definition så är det en skarp verksamhet året runt, dygnet runt. Exakt hur vi gör det där är omgärdat av ganska sträng sekretess. Men vi är beredda att göra det som krävs. Det är en uppgift med ett väldigt tydligt syfte och en tydlig intention med att vi står upp för Sverige. Vi bevakar våra gränser, vi har koll på våra gränser. Vi visar att vi finns. Vi ansvarar för incidentberedskapen i Sverige. Jag sitter just nu som jaktledare och är chef i detta utrymme. Till min hjälp har jag sambandsledare, luftbevakare och flygstridsledare som löser den här uppgiften. Det är luftbevakarnas uppgift att hitta och identifiera okända mål inom eller strax utanför Sveriges gräns. Därefter så säger de det till mig och tar jag beslut tillsammans med högre chef ifall vi ska använda incidentroten för att lösa det här problemet. Om vi pratar genomförd verksamhet så pratar vi den veckan som har varit då. Det har varit ganska mycket avvikande typer av verksamhet och hög intensitet i den verksamhet som har genomförts. Det har funnits stridsflyg som har genomfört verksamhet här. Mycket samövning med ryska marina stridskrafter också. Det här kommer ju föranleda aktivitet från västsida, Tyskland, NATO och amerikanska plattformar också. Det kommer fortsatt vara hög aktivitet med ett crescendo någonstans i slutet av den här veckan som vi sitter i incidentberedskap. Säkerheten som vanligt framförallt. Vi ser till att vi håller de anbefallda avstånden och höjderna som vi ska. Dyker upp någonting så hjälps vi åt. Vi berättar för varandra vad som händer. Då går vi på beredskapen om 20 minuter. Just nu har mitt gäng nu åkt på incident och på incident så är ju en högre anspänning och vi har en högre beredskap. Så man är alltid beredd att kunna göra sitt bästa så att säga. Det arbetslag som är på plats över tiden, det är ju tekniker och piloter och underrättelsepersonal. Första gången jag satt incidentberedskap så var det start nästan varje dag. Så det var fullt ös och lite skillnad från den här veckan när det var väldigt lugnt. Så det är lite kontraster ibland. Vissa veckor är det väldigt mycket och andra veckor är det väldigt mycket häng i soffan. Det här oförutsägbara, att lite grann som jag kan tänka mig utan att vara brandman, men att du sitter liksom och väntar på att det ska hända någonting och det händer ingenting och plötsligt händer det väldigt mycket. Och helt plötsligt så kan det vara en period då det är mycket både på ytan och i luften och det som gör det intensivt då också kanske att man får åka mellan olika baser och då går tiden fort. Sätta. Ja. Okej. Okay. Ja. Jajamän. Ja. Hej. Kör vi. Det vi fick veta innan de drog iväg att det var någonting som kom från Finska viken på hög höjd och med hög fart. Efter det vet inte jag så mycket mer utan det får vi reda på sen. Roten CS-91, är den här på slingan? Ja, då är CS-91 med på slingan och är i högsta motor. Roten CS-91, starta ost, avsikt identifiera nytt mål ut Finska viken. Two ready. Och CS-91, starta ost, grislig ledare, kanal 486. Fighter control, two ship Charlie 91 airborne. Two ship Charlie 91, grizzly contact, continue heading 090, climb flight level 230. Flight level 230. Tuship Charlie 91, group bra 050, 25,000. Bogey, tracks off. Tuship Charlie 91, copy. Mission is VAD, check on safe. Mission is VAD, switch yourself safe. Charlie 91, group bra 140, 13, 25,000, tracks off. Charlie 91, copy. Locked group reading 25,000. Tally 2 contacts. Charlie 91, you are cleared between 20 and 25,000 feet. You are cleared to maneuver bound target. Charlie 91, copy. Number 1 eyeballer and number 2 shooter. 2 shooter. Touch Charlie 91, you have group 1 o'clock. Range 5, strike squad. Charlie 91, and we are visual. Copy tally, clear to commence.
Grizzly, Charlie 91 standby for in-flight support. Two flankers heading 190, 25,000. Speed is 460 knots. Photos are taken. Number one, check. Right group maneuvering. Grizzly, right group is maneuvering. We're maintaining distance. Grizzly, copy all. Skip group. Green west. Skipping group. Turning west. Two ship Charlie 91. Starship Charlie 91, new mission. VID Skunk. Bullseye, 09037. Copy, VID Skunk and Charlie 91 request to descend to low level. You are clear to descend, report when below 95. Okay, Charlie 91, clear to descend. Charlie 91, got hits in bearing 210, range 10, and we're looking. Two, you're sure. Orbit above 10,000 feet and check the air picture for me, please. Number two, climbing. Two, Angels 8,000, orbiting right. Charlie 91 is visual with Skunk at my nose. Jag hade ett amerikanskt fartyg. Jag läser Donald Cook i akten på dem. And Charlie 91, fuel is yellow. We need to RTB in 10 minutes. Incidentberedskap, om man ska säga det lite större politiskt, så är det ju att kunna hävda en gräns. För kan du inte hävda en gräns, då har man inget land. Och det vi gör här är att vi hävdar en gräns och ser till att vi har ett land.